Hej och hjärtligt välkommen hit till Svenska Hörselförbundets nätsidor. Det här är ett infotillfälle för alla er som är intresserade av att få veta lite mer om hörsel och hjärna och minne. Nu är det ju så att människan börjar att höra redan i ett tidigt fosterstadium. Den första hälften av fosterskapet så då hör man ju inte med öron, för öronen börjar att fungera sen först i mitten av havandeskapet. Men till den allra första början så hör ju eller känner ju fostret med kroppen. Hur de här ljudvågorna som penetrerar fostervattnet 4 gånger snabbare och effektivare än luften. Hur de här ljudvågorna pajar och vaggar det här lilla fostret och fostret börjar att fatta redan att det finns något som existerar som kallas för ljudvågor. Och som har någon sorts information med sig. Den här informationen till en början, den här samhörigheten med modern och den närmaste omgivningen. Sen i slutet av havandeskapet, innan barnet blir fött, så fungerar ju hörseln redan väldigt bra. Men det låter som om man skulle lyssna bakom dörren ifrån, att man hör inte de här ljuderna som fskapat, utan man hör omra så där. Och man hör i all synnerhet mycket bra hur mamma sjunger eller pappa sjunger. Och så hör man den här prosodiken av sitt blivande modersmål. Till exempel när jag talar med rysk accent, då låter det så här. Och när jag talar på finlandssvensk accent så hör jag så här. Så låter det på det här sättet. Och då är det här barnet som får redan veta innan det föds hur det ska låta och vilka känslor som förmedlas via rösten och via språket. För att det är ju känslorna som förmedlas på det här sättet. Sen när barnet väl är fött, så då börjar inlärningen av orden. Då blir barnet medvetet om att det finns ju något som heter konsonanter också. I all synnerhet de här otonade konsonanterna som barnet har varit mycket omedvetet om. Och det är ju då sol eller sol, höft eller höst, frisk eller frist, som barnet blir uppmärksam på att det har olika betydelse på basen av att de har de här otonade konsonanterna som skiljer de här orden från varandra. Hjärnan är ju delaktig i mycket hög mån och i samband med att barnen börjar att lära sig de här orden så är vad som händer att det bildas ett lexikon. Och det här lexikon, det är en del av det långvariga minnet. Och det här delen av minnet som då får konstant träning, miljoner gånger per dygn kanske, beroende på hur många ord man producerar, så får det träning och övning. Och det binder de här betydelserna samman med allt annat som händer och sker i hjärnan samtidigt. Så det är en verklig internet där i skallen på varje litet barn och också oss vuxna. Och det är vid 18 års ålder då som vi är fullärda med språket, hörseln är som allra bäst. Och därefter så börjar ju den så kallade åldersrelaterade hörselnedsättningen, trots att man inte märker den till den första början. Och här medverkar ju den så kallade sociokusen, alltså den av människan bildade ljudomvärlden.
Och det är nog inte alla gånger så väldigt nyttigt och hälsosamt att bli utsatt för bullar och höga ljud och trafik och borrapparater och dammsugare och allt vad det heter. Det är nog tyvärr på det sättet att det medverkar i att människorna så där efter 50-60 års åldern börjar att utveckla den här så kallade åldersrelaterade hörselnedsättningen. Och det är ju väldigt trist på det sättet att det gör att vi återigen inte uppfattar så bra de här otonade konsonanterna som vi inte hörde under fostertiden heller. Utan orden börjar låta mera som utan de här höft, höst, sol, sol och alla andra ljud som sen preciserar vad det riktigt handlar om. Så att förr i tiden så var det ju ganska trist för att då blev man ju utanför. Man fick vara deppad och folk gjorde sig lustiga över en. Han eller hen fattar ingenting och det där, hur är det med minnet och så vidare. Och med minnet, ja, minnet blir ju också lidande. I och med att det här lexikon som man har där i det långvariga minnet inte riktigt kan vara behjälpligt längre och inte riktigt få den där övningen som den skulle behöva. Utan då hamnar man och tar till arbetsminnet och börjar fundera ut att vad kan det, vad katten var det som han sa? Och så blir man efter. Man blir efter och så vill man inte längre samverka med folk för att man känner sig dum. Och man är rädd för att folk ska skratta åt en. Istället så är det ju en fin sak att vi lever i dagens samhälle med den här fina teknologin. Med små datorer som ersätter hörseln som inte längre fungerar. Och de här små datorerna de programmeras med hjälp av datorer, större datorer. Och man testar hörsel, man utför audiometri och så får man på punkt och pricka veta hur den här personen i fråga riktigt hör. Och då kan man anpassa de här hörapparaterna just individuellt till behoven för den här personen. Och då börjar hjärnan att träna upp sig igen. Minnet får träning, hörselfunktionerna börjar att fungera på gammalt sätt och de mänskliga relationerna blir bättre, funktionsförmågan och självförtroende blir bättre, livskvaliteten blir bättre. Och man hittar tillbaka sin förlorade motivation och börjar att glädja sig åt livet och dess små fröjder. Ta nu till exempel musiken och fågelsången på våren. Och så kan man samverka och njuta av livet som förr och vara delaktig i samhället. Så se till att göra något åt saken om någon i omgivningen har börjat anmärka på att nu hör ni inte längre liksom ni förr gjorde. Det är helt enkelt bara att gå på hörseltest och sen få gratis hörapparater från kommunen. Och jag önskar er så hjärtligt välkomna hit till vår värld av ljud och språk och allt det andra som hörseln för med sig. Tack.